I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark. Kevin med Perfect. Varsågod, Micke Amini. Alltså Kevin, du är liksom charm och innerlighet personifierad. Alltså den kärlek och som du sa, att du verkligen vill känna låten. Det sprider ju sig, du såg ju vad som hände i studion under ditt framträdande. Och sen så har jag märkt, efter att ha träffat dig några gånger nu, att du är väldigt förtjust i att betona orden i ditt framträdande med ditt scenspråk. Och mitt tips där är att kanske inte göra det på alla eller så många ord, utan du måste börja sålla i framträdandet, för då blir det ju också mer betydelsefullt när du väl gör det. Okej? Vi får se hur långt det här räcker. Ja, alltså, absolut. Det är klart, du tar en rakt in i hjärtat och du är en käftsmäll till jantelagen. Mm. No shit, Charlie. Alltså, tack så jättemycket. Och du vet, det är så här, du får mig att känna att allt är möjligt. Och som du bara plunge yourself, du bara slänger dig handlöst in liksom i allt du gör. Det, alltså, jag älskar det, sån respekt. Ja. Jag sitter och stortjuter. Ja, kolla, titta här. Och sen, Du har inte lagt någonting i mitt glas. Man kan ju försöka. Ja, men du är ett stort hjärta hela du. Och du, det är som spritter i dig behöver hela världen. Så det är väldigt, väldigt, väldigt fint. Tack så jättemycket. Tack. Det går rakt in i ditt hjärta. Tack.